God afton, syster. Jag har varit borta hela dagen, som du har märkt, och kom först nu. Här har skett svåra saker. God afton, broder. Ja, en sådan natt och en sådan dag har jag aldrig upplevt förr. Jag ser att du har inte tagit någon skada i alla händelser. Nej, Gud vare lov. Men tänk vad som kunnat inträffa. Men säg mig en sak. Hur började det? Jag har hört så många olika berättelser. Det började med hans fantasier om att han inte var far till Berta. Slutade med att han kastade det brinnande ljuset mot mitt ansikte. Men det är ju förfärligt. Det är ju fullt utbildat vanvett. Vad ska nu göras? Vi måste söka hindra nya våldsamheter. Och doktorn har en tvångströja. Under tiden har jag sett mig ut till översten. Jag söker sätta mig in i husets affärer som han har skött på ett klandervärt sätt. Det var en bedrövlig historia. Men jag har alltid väntat mig något sådant. Eld och vatten ska sluta i en explosion. Vad har du för något i lådan? Se. Här har han gömt allting. Herregud. Här har han din docka, din mössa, Berta skallra, dina brev och medaljongen. Han måste ha hållit dig bra, kär ändå. Något sådant har jag aldrig samlat. Jag tror att han hade mig kär förr. Men tiden ändrar så mycket. Men säg mig, Laura. Har du ingen skuld alls i detta? Ja. Vad skulle jag för skuld i att en människa blir vansinnig? Ja, jag säger inte någonting. Blodet är tjockare än vatten. Vad tar du dig friheten att mena? Hör du? Vad? Hör du? Du kan väl inte förneka att detta är överensstämmande med dina önskningar att du själv får uppfostra ditt barn? Jag förstår inte. Vad jag beundrar dig. Nej. Vet du, jag har alltid betraktat den där fritänkaren som ett ogräs i vår åker. Och detta vågar du säga till mig, hans hustru. Du är mig stark, Laura. Otroligt stark. Som en räv i saxen biter du hellre av ditt eget ben när du låter det fångas. Som en mästertjur, ingen medbrottsling, inte ens ditt eget samvete. Men se dig i spegeln, det törs du inte. Jag begagnar aldrig spegeln. Nej, du törs inte. Få se på din hand. Inte en förrådande blodfläck. Inte ett spår av det lömska giftet. Ett litet oskyldigt mord som inte kan åtkomma som lagen. Ett omedvetet brott. Omedvetet. Det är en vacker uppfinning. Hör hur jag arbetar dig. Akta dig! Om den mannen skriper lös så såg han dig mellan två människor. Du pratar så mycket. Som om du hade ont samvete. Anklaga mig då du kan. Det kan jag inte. Ser du kan inte. Och därför är jag oskyldig. Tar du reda på din myndning så ska jag sköta min. Se, där är doktorn. Välkommen där, doktor.